I remember when I was about to enter the flight in Nigeria to come to Sweden. Jag kommer ihåg på flyget från Nigeria för att komma till Sverige. I was so excited. Så var jag så upprymd. I was like, wow. Jag bara tänkte, wow. Dream is finally coming to pass. En dröm kommer till verklighet. But when I was in church. Men jag var i kyrkan. I was like, what am I doing here? Så tänkte jag, vad gör jag här? It's crazy. Det är galet. I don't know anyone. Jag känner ingen. No one looks like me. Ingen ser ut som mig. Everyone is white. Alla är vit. So I began to fight with my mind. Så jag började kämpa i mitt sinne. And then suddenly a young man just walked to me. Och plötsligt kom en ung man fram till mig. And he managed to like introduce himself. Och han presenterade sig själv. And then the next thing he asked me, "Where are you from?" Och det nästa han frågade mig var, "Var kommer du ifrån?" I said, "I'm from Africa." Och jag sa, "Jag är från Afrika." You know, a lot of people think Africa is a country. Många människor tror att Afrika är ett land. No, it's not. Nej, det är inte. It's a continent. Det är en kontinent. So I just said, "I'm from Africa." Så jag sa, "Jag är från Afrika." No long story. En lång historia. But then he started asking me about voodoo. Men så började han fråga mig om voodoo. I was like, "Whoa." Och så, "Oh." He just kept pressing in and wanted to know about the dark side and everything, witchcraft and all that. Och han började gå, han gick bara vidare och vidare och ville veta om den mörka sidan och häxkraft och sånt. I looked at him and I said, "I'm a Christian." Och jag tittade på honom och sa, "Men jag är kristen." I have nothing to do with darkness. Jag har ingenting att göra med mörker. He said, I know, but I want to know something because you're an African." Och han sa, jag vet, men jag vill bara veta något för du är en afrikan. I said to him, "Young man, I cannot help you." Och jag sa, unge man, jag kan inte hjälpa dig. Because I'm a Christian. Därför att jag är en kristen. But he just kept on pressing. Men han bara fortsatte att pressa på. And then I started speaking to the Lord in my heart. Och så började jag tala till Herren i mitt hjärta. I said, "Lord, what is going on? Who is this guy?" Och jag sa, "Herre, vad är det som händer? Vem är den här killen?" And the Lord spoke back to me. Och Herren talade tillbaka till mig. Did not answer my question but said something different. Han svarade inte på min fråga men han sa någonting annorlunda. Tell him not to commit suicide. Säg åt honom att inte ta självmord. I was like, "All right." Jag sa, okay. So I looked at him from head to toe. Så jag tittade på honom från huvudet till tårna. I examined him carefully. Och jag utforskade honom noga. I wanted to know if this guy is suicidal. Jag ville veta om den här killen självmordsbenägen. I did not find anything. Och jag kunde inte hitta något. I said, "Maybe the enemy is playing with my mind." Jag sa, kanske fienden leker med mitt sinne. I cannot give this word. Jag kan inte ge det här ordet. It's going to be my third word. It's going to be my first word of knowledge in Sweden. Det kommer vara mitt första kunskapens ord i Sverige. That's not a good start. Det är ingen bra start. So I just kept on speaking with him. Så jag bara fortsatte att tala med honom. And then the Lord spoke to me again. Tell him not to commit suicide. Och så talade Herren till mig igen och sa, säg åt honom att inte ta självmord. And the promptings of the Holy Spirit just continued. Och den helige ande bara fortsatte att mana mig. So finally. Så till slut. Reluctantly. Så I just said, "Don't commit suicide." Så sa jag, ta inte ditt liv. And then he stopped talking. Och så slutade han prata. And he looked at me. Och han tittade på mig. And then he continued talking. Och så fortsatte han att prata. And now I'm thinking I'm so wrong. Och nu tänkte jag, jag har så fel. What just happened now? Vad är det som händer nu? So I became more humbled. Så jag blev mer ödmjukad. I was like, "What do you want to know about witchcraft?" Och jag frågade, "Vad är det du vill veta om häxkonster?" I said, "I can tell you what I've seen as a Christian." Och jag sa att jag kan berätta för dig vad jag har sett som kristen. So I told him some stuff, some encounters. Så jag berättade för honom några saker, några möten jag haft. But then the Lord kept speaking to me and telling him not to commit suicide. Men Herren bara fortsatte tala till mig och säga, se åt honom att inte ta självmord. I was like, "Jesus, I just told him now." Och jag sa, Jesus, jag sa precis till honom. So he just kept prompting me, he just kept on telling me to say it again. Och han bara fortsatte mana mig, se åt honom att säga det igen. So finally I said it a second time. Så till slut så sa jag det en andra gång. Don't commit suicide. Ta inte självmord. He looked at me with a shock. Och han tittade på mig med en chock. And then he continued talking. Och så fortsatte han att tala.
I was like, what is this? What is happening to me? Och jag tänkte, vad är det här? Vad är det som händer med mig? So I feel more humbled. Och så känner mig väldigt ödmjukad. So we just kept talking. Och han bara fortsatte prata. And then the Lord spoke to me the third time. Och Herren talade till mig en tredje gång. Tell him not to commit suicide. Säg åt honom att inte ta självmord. I was like, Lord, tell him yourself. Och så Herre, säg till honom själv. So the voice of the Lord became quiet for a while. Så Herrens röst blev tyst en stund. I managed to have the conversation a little bit. Och jag fortsatte ha den här konversationen en liten stund. But then the voice returned. Men sen kom rösten tillbaka. In my heart, and just keep speaking. I mitt hjärta bara började fortsätta tala. Tell him not to commit suicide. Säg åt honom inte att inte ta självmord. So it just keep coming. Så det bara fortsatte att komma. And I said to myself, honestly, I'm not gonna do that. Och jag sa till mig själv, ärligt talat, jag kommer inte göra det. But then when he was about to leave, we just finished talking, he was about to leave. Men när vi avslutade vårt samtal och han skulle precis gå. I just said to him, don't commit suicide. Så sa jag till honom, ta inte I didn't even know when I said it and why I said it, it just came out. Jag vet inte ens när eller varför jag sa det, det bara kom ut. The Lord took over my mouth. Herren tog över min mun. And I was like, what did I just say? Och jag tänkte, oh, vad sa jag precis? And he turned to me and he said, I won't. And he just left. Och han sa till mig, jag ska inte göra det. Och så gick han. That was how my first day in Sweden looked like. Det var med hur min första dag såg ut. Back to you. Tillbaka till dig. It was very hard for me to receive it at first. It was such a battle over me. Det var svårt för mig att ta emot det först. Det var en sån strid över mig. But then I understood. Men sen förstod jag. A stranger just told me to not take suicide. En främling som precis åt mig att inte ta självmord. And I was gonna do it. Och jag skulle göra det. So I knew it was God. Så jag visste att det var Gud. So I returned to him later. Så jag gick tillbaka till honom senare. And told him everything about what I've been gone through. Och berätta för honom allting som jag hade gått igenom. And how that word stopped me from taking my life. Och hur det ordet hindrade mig, det stoppade mig från att ta mitt liv. And Francis became my mentor. Och Francis han blev min mentor. And he taught me how to live in the presence of live in the presence of God. Och han lärde mig hur man lever i Guds närvaro. And to spend time with him. Och att spendera tid med honom. And today by doing that. Och idag genom att göra det. I'm free from my depression. Så jag är fri från depression.